grilla oxfilé för att ta sig en hel jävla oxfilé. Fy fan vad stor den är. Ja. Ja, det är så jävla dyrt. Ja, det jävla entrecon gav jag 200 spänn för och det var två bitar. Varav den ena kastade jag. Ja, fy fan. Så det var ju lite surt. Fick jag äta lamm istället. Det är gott. Nej, jag tyckte inte det. Det var första gången jag åt lamm. Jag tyckte inte det var någon hit. Men du, då hade du fel kryddor på antagligen. Nej, jag hade ju alltså riktiga, alltså standard kryddor. Vitlök och rosmarin och salt. Ja, rosmarin och vad är det andra? Och vad heter det andra? Nej, det var jammat där bara. Ja. Oj, det är inte. Vad fan är den andra gröna kryddan? Basilika. Nej. Oregano. Nej. Fan, ja, lövbiff. Det var ingen krydda. Fan, vet jag. Krydda fåret med lite lövbiff. Finmalen. Det kanske låter gott. Ja. Det är massa otaggat här till höger. Nissar jag, ja. Ja. Nils heter de. Nilsar. Nilsar. Nej, jag har inte en aning om vad fan du har kört med annars. Men googla på krydda till får. Lamm heter det kanske. Krydda till lamm, ja. Ja, det är rosmarin och... Är det inte timjan? Jo, det är det. Är det timjan? Men jag gillar inte timjan. Jag tycker det smakar buske om det. Ja, ah, jag gillar ju buske. Nej, det är inte buske alltså. Ah, hej! Utan buske bättre. Vänta nu, vi har ju inte startat uppdraget. Nej. Så. Det är ju lite jobbigt annars. Alltså jag ser inte någonting här. Oj, men du är ju där inne. Hur kom du in där? Jag gick... Du gick, okej. Okay. Ja. Ja, men då går jag också då. Jag gick bara igenom. Men grinden är ju stängd. Ja, men på höger sida. Ja, jag gick till vänster. Jaha, ja, du gick till fel. Ja. Alltså jag har ingen aning om det är fiender bakom hörnen nu och sånt. Oj. Nu ser jag mig bara för det. Fan också. Vi ser att det var du som upptäckte först. Ja, jag gick rakt in i en sniper. Eller rakt in i en gubbe, jag hade sniper på en meters avstånd. Vad lätt det gick. Helvete, jag kan inte gömma mig någonstans. Nej, dödar dem. Nej, men jag vet inte, jag ser dem inte. Det är ju helt grått här. Åh, oh, där kunde man inte vara. Oj, vilket hål det var. Du, ja. Du bara försvann. Det var en liten... En grop? Oj, det var vatten där i också. Ja. Då tar vi din båt här. Ja. Ja, du har kallat på kompisar. Ja. Står du och hyttar med näven åt dem? Jag tror jag går ut lite igen. Varför är det natt hela tiden? Så fort vi ska göra ett uppdrag. Vi får gå och sova. Ja. Jag kan inte med att en lägger sig på den här servern. Nej, jag tror inte. Men det är ju sån äcklig. Nej, jag vet inte. Det känns som att... 80% av tiden är natt i det här spelet. Ja, typ. Jag ser ju dagarna jävligt mörka bara. Ja, fast nu är det natt. Ja, det är möjligt. Här, om du kommer till höger här, där jag står, det är jätte lågt staket här som man kan hoppa över. Jag står uppe i ett snipertorn. Ja, jag ser det. Det är folk precis under dig. Kan du skjuta dem? Nej, jag försöker men jag ser dem inte riktigt. Nu, han springer upp i trappen, han är snabb som fan. Ja, ah, cool. Ja, men det är ju Sonic seriöst. Ah, ja, du är död. Det är fler där. Det är ja, han får jag inte skjuta. Är det någon mer här under mig? Ja. Det är en precis under tornen och en bit bort. Ja, en är död. Det är en kvar. Aj. Åh! Är du nere? Ja, det är en precis vid mig. Fan också. Åh, det är jammat där. Jag får inte använda dronen. Aj då.
Jag märkte att det är ganska viktigt att komma ihåg det, för annars så ramlar det in folk väldigt snabbt. Ja, det gör det. Speciellt om du... Hittade Nidoking också förut, kommer jag på nu. Nidoking... Nidorans sista evolv. What? Ja, det är en sån hittar du? Ja. Ja, det har inte jag gjort. Nej, det var första jag hittade. Ja, det... Och Magneton är ju magnetens evolv. Ja. Som jag hittade. Det har varit en bra dag idag. Sitter jag här och blir avundsjuk, men du spelar ju antagligen lite mer än vad jag gör också. Men du ser att man inte kan se timmar i spelet. Man kan inte det. Nej, man kan bara se hur långt man har gått. Ja. Och typ hur många Pokémon som man fångar, många gymman eller hur alltså, många... Om du ser hur långt du har gått, då kan du ju räkna ut ungefär. Om du tänker hur lång tid tar det att gå en kilometer liksom. Ja, precis. Men sen är det ganska mycket tid som inte är medräknat. Där det har gått fortare. Ja, det är sant. Men jag har gått 48 mil. Åh, jäklar. Jag måste nästan kolla hur långt jag har gått. Jag går precis vid gränsen där det är jämnat. Ja, det är två pers där. Jag ser inte vart du menar. Nej, det var inget. Det var inte du. Det var en dummis. Är det smart att använda turbo? Nej, just det får jag inte göra. Nej. Oj, fan vad jag skjuter rebeller hela tiden när jag kör med thermal. Aj. Jag står med thermal här uppe i snipertornet. Okej. Okay. Jag tror inte skjuter han som vi ska prata med. För han är markerad. Ja, nej, jag ska inte göra som du brukar göra, nej. Ja, nej, precis. Det är så jävla dumt, tycker jag. Måste nästan vänta tills det inte är jammat längre. Om du inte kan tips... Det är inte jammat. Här är det då? Inte för mig nu. Är det för att jag är högre upp? Nej, nu blir det. Åh, nu åker jag ner. Men... Kan jag... Det är så jävla mörkt här, jag ser ingenting. Ja, men Medic Drone, den... Ja, måste jag ladda om från. Det kommer inte hit med, det är jammat här. Den måste ändå ladda om för varje gång jag varit inne i jammade området. Jaha. Ser ut som. För den laddar för mig nu och jag har inte använt den i den. Weird. Alltså nu ser jag inte någon. Spräng bilen. Åh, det var rebell. Det måste nästan vara att det är någon gubb. Det är en kvar där. Ja, jag ser den. Och en till höger tror jag, om inte det är en rebell. Det måste nästan vara någon fiende som bär med sig på de där jämma grejerna. För där jag var, då var det ingenting längre. 10 sekunder. Fast det var det tidigare. Ah, jag kommer dö. Fan också. Det kom en bil precis. Det var inte ens en unit där. Jaha. Vad bra det här går. Ja. Kan det gå bättre? Ja, nu är några Pokémon på sighting så jag får... Jaha. Men det var inget spännande. Nej, jag har bara Sunken som är kul på sightings just nu. Jag hade Azumarill, precis. Mm-hmm. Men hur... Ja, just det, jag fick en Blastoise. Den var 408. Första så riktigt häftiga Pokémon jag hittade. Ja, min var 98. Ja. Men hur ser jag hur långt det gått då? Inne vid medaljerna. På den som är en fot. Ja, jag var över 22 i alla fall. Där var foten. 157,1 står det. 15 mil då. Okej, ja. Ja, det var inte ens... Det var inte så mycket. Du ser, vänta, om du där inne i den menyn längst ner. Då står det hur mycket XP du har fått totalt och vilket datum du startar. Men... Vad fan står det då? 387 809. Ja. Och 3 miljoner 10 000. Oj. Det var ju lite skillnad. Jag startade 19 juli i alla fall. 19? Ja. 12 startade jag. Jaha, ja, det är ju därför du har mer XP med. Ja, det kom ju ut 14.
Ja. Jag har kvar Pokémons från första veckan jag spelade. Mm, ja, jag har ju kvar min starter. Nej, har du det? Ja, jag tror det. Jag vet inte fan. Jag vet inte fan varför, men nej, det kan man undra. Den är väl så här CP10 eller någonting. Ja, precis, det är alla som man börjar med. Alltså, hur ska vi lösa det här egentligen? Jag vet inte. Oj, här är ju också, här är ju jättelila. Ja. Oh. Fine Intel. Vad är lila där för? Du, ja, det är ju en gubbe. Här vi går nu, det var här jag gick första gången. När du undrar hur jag kom in. Mhm. Så kom jag in här. Oj, oh, där igen. Ja. Ser du, nu försvann jämingen nedladdan. Ja. Han hade någon grej på ryggen också. Har han? Ja, ser du, han som ligger där. Han har någon stor ryggsäck på sig. Inte det går tagga här. Stift är här. Ja, nu köpte han. Ja. Nu börjar jag jämma igen. Ja. Det måste det nästan vara så att det är vissa soldater som... Fan vad jobbigt. Du hade inte mig. Nej, var det du? Det är jag som står här, ja. Det var någon som sköt därifrån. Ja, men jag dödade den ju. Ja. Jaha. Här var den. Aj, nu blir jag skjuten. Fucking hell. Han dog inte. 8,5 tycker du. Oj. Nej, jag tänkte inte på hur mycket jag fick. Fan vad jag är grå hela tiden. Jo, oh, jag känner lika. Vad slaktar jag? Fan. Oh, här står du och gömmer mig lite, jag måste heala. Åh, jävlar vad det är folk utanför. Nej, och så sköt jag en rebell igen. Fan vad jag skjuter dem hela tiden, man vet ju inte vilka som är vilka. Nej, det är svårt att säga faktiskt. Det är lite dumt att de har gjort så att man nästan måste tagga folk för att kunna se vart de är. Nu försvann det för mig. Nu kom det tillbaka. Nej, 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 nej. Nu åkte jag ner. Jag laddade om precis när jag sprang in i gruppen. Checkpoint i alla fall. Aj, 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 aj. Nej, ja. Mr. Mai på stan. Oh. Mm. Den är tråkig. Ja. Nej, men jag var liksom fick en grej, det var andra dagen att spela. Den måste ha varit jättelåg. Jag kommer inte ihåg faktiskt. Låg var den nog. Ja, annars är det konstigt om det var jättehög alltså. Ja. Men det är helt sjukt att den faktiskt kom upp. Hon hittar den. Ja. Ja, det måste hon ha gjort. Hittar den vid... Grabben hittade en för ett tag sedan, precis när jag kom dit så försvann den. Jaha. Ja, vi hade en Snorlax här som sprang runt i centrum och pratade, men jag hittade den inte. Det var ju innan det här systemet där man såg vart de var. Fanns. Aha, jag drog en Snorlax för ett tag sedan här på stan, men den var bara 45. Det är ju för jävligt alltså. Ja, det är tråkigt. Om man skjuter och du missar så att det liksom pling i väggen, då det är då man blir upptäckt. Mm, du har upptäckt det nu. Aj. Aj. Ja, takedown plus 16, undetected plus 22. Det såg ju jätteroligt ut för först bara stod den. Det var aj. Och sen fick han kniven i magen. Här är ju en generator. Är det? Eller är det en, nej, det är inte en sån. Jo, där. Nej. Jo, det är en sån här. Är det? Det är mig. Det är jag står. Eller? Ja, där. Ska jag ta den? Eller ta den? Oj, skjut den bakom dig. Jag ser den. Där, jag fick den. Ja, nice. Så. Nu har de sett oss, men... Ja, nu borde vi kunna... Rör oss hur vi vill. Ja, jag tycker det.
Vänta, vänta, ta han inte än. Ja, han är precis här inne. Ja, jag vill komma fram först. Nej! Fly med Lia. No. Ja, nu. Ja, han sitter ju i instängd här. Okej. Här är han. You saw the dad? We're here to get you out. If you want to live, follow me. What do you want with me, America? Follow me if you want to live. Här tror jag det står en bra bil. Ja, det gör det. Jag tror du menar forklifter här. Jaha. Kan inte han sitta gunner istället? Det hade varit lite kul. Ja, vad sagt han springer. Hur långt ska vi då? 1,3 kilometer. Nu kommer helikoptrar. Två stycken såg jag. Ja, såklart. Oh. Ja, men, här kan man ju inte åka väl? Nej. Oh! Oh! Jag sitter fast. Jag kommer ramla ut när jag hoppar. Nej. Jo, här då. Ja. Kan du ta snipern där innan han tar mig? Oh. I tornet. Vart är han i tornet? Ja. Fan. Helvete. Lever du fortfarande? Ja. Ja, det verkar inte gå på tid så... Känns som att vi skulle haft en helikopter. Men det står... kvar i bilen. Nej, men det stod en ny bil precis bakom... bomarna. Jaha. En likadan. Åh! Oh. Bra. Ja, men hallå, jag är här. Kom se. Jaha. Jag har stått här ett tag nu. Nu åker vi, tycker jag. Ja, kör. Nej, men... Wow! Jag kan inte skjuta helikoptern heller. Men för helvete. Nej, jag kan inte skjuta den. Nu var det mörkt, är det? Ja. Night vision funkar inte så bra heller. Gör det inte det? Nej. Jaha, det är ju här. Oj, jag blev buskilt. Är du vi framme? Yes. Så, nu är vi säkra här. You'll be safe here. Socrates, you read me? Ett litet trähus där är han säker. Ja. när vi drog hit alla helikopter också. Ja, precis. De såg ju vart vi tog vägen. Ah, level up! Nu är 35. Oh, grattis. Ja, jag är precis att jag ska bli det. Aha, gött.